hur allting kommer sluta upp i slutet av vloggen. Fan ska jag säga till Kristen att jag inte kan bo här. Jag vägrar bo här. Det var piss i toan när vi kom in. Pushade i ett hörn och att om vi inte signerade det här kontraktet inom 24 timmar så skulle det försvinna. De sa det. Hejsan och välkomna till en vlogg, och inte vilken vlogg som helst utan New York flyttvloggen. Och jag har varit så taggad på att spela in den här videon, för jag vet inte själv vad som kommer hända och hur allting kommer sluta upp i slutet av vloggen. Så just nu vet jag lika lite som ni gör. Men det jag vet är att idag är torsdag den 8 augusti och jag flyttar imorgon på fredag den 9 augusti. Och det här är inte första gången som jag flyttar till USA, men det är första gången som jag flyttar till New York och den tredje gången som jag någonsin sätter fot i New York. Jag har varit där 2 gånger tidigare. Ena gången var jag typ 12 och brydde mig bara om att gå till Abercrombie och Sephora. Och den andra gången så var jag på väg till Utah för att åka på mitt utbytesår, men allting blev kaos så det slutade med att vi bara hade typ 3 timmar i New York. Jag kände för en revansch och därför så ska jag flytta dit. Just nu så är allting dock kaos. Som ni nog kan se så är min bakgrund helt kaos. Hela mitt rum ser ut som ett bombnedslag. Men jag hoppas att ni är taggade på den här vloggen. Jag har varit hemma hela sommaren i Stockholm. Jag kom hem typ i slutet på maj och jag åker ju nu i början på augusti. Här har vi min resväska, alltså for now. Jag har försökt stänga det här, men ja, det jobbiga är att temperaturen i New York växlar mycket mer än vad den gjorde i Santa Barbara, där vi är typ tillsammans hela tiden. Men det kommer bli väldigt kallt på vintern har jag hört. Så därför måste jag försöka få med mig mina vinterjackor, för sånt är dyrt att köpa och jag försöker helst undvika det. Sen här har jag alla mina jeans. Jag har en hel del jeans som jag typ känner att jag inte kan leva utan. Och sen så i New York vill man ju kanske ha lite finare skor och inte bara sneakers. Så jag ska försöka ta med mig lite klackskor. Så ja, där har ni en liten update. Det är det som sker just nu. Jag har hållit på packat hela dagen och kommer nog vara väldigt stressad hela kvällen. Jag har jättemycket OCD när det kommer till att typ resa och packa. Och jag är kontrollfreak så jag har koll på allting. Jag började packa för typ 3 dagar sedan. Men jag sitter ändå och måste gå igenom allting i mitt huvud 1000 gånger för att se till så att jag har allting. Och speciellt när det kommer till USA och man måste ha en sån här mapp med jätteviktiga papper. För att annars kommer jag inte ens bli insläppt. Det gör att min OCD tar fart, kan jag ju säga. Hopefully it goes well. I need to include my makeup bag in too. You seem to always be like right there. Yeah. Well, last time I weighed it, it was like 20 kilos, and it can be up to 23. Oops. Yeah, right. Yeah, I'm hoping for 22. It's always so cold in this house. How are we looking? Oh fuck! It's okay. Do you have one of those scale things? No. You do, right? Yeah. It's like over. It's over 23. God damn it. It's like can you put anything a half kilo too much. Can you carry on? Like anything heavy, like a heavy item? Nu är det ett tag senare, klockan är typ 10 på kvällen och jag har packat klart min väska. Tror jag hoppas. Och jag tänkte faktiskt lägga mig här i sängen och läsa lite min bok. Och sen försöka gå och lägga mig för att jag måste upp typ klockan 5 imorgon. För att tydligen så är det en massa köer på Arlanda och då måste man ju vara där jättelångt innan. Och jag ska också ta flygbussen från Bromma. Så ja, med det sagt så tänker jag att jag lägger på här nu. Och så ses vi imorgon igen när jag flyttar till New York. Thank you.
Hejsan, äntligen så kan vi prata. Det är lite svårt här på Arlanda när det är så mycket människor överallt. Jag är lite obekväm att vlogga in public som ni kan tänka er. När det är tusentals människor runt omkring mig. Men jag har köpt en Bonacqua. Jag drack en liten kaffe tidigare. Jag har checkat in mitt bagage och allting. Och jag ska gå till boardingen efter att jag har slutat prata med er. Men allting har gått bra än så länge. Jag är stressad och har, jag vet inte varför min OCD blir jättejobbig när jag ska resa. Och det är normalt att man har lite stress innan man ska resa för att man vill ha med sig allting. Speciellt när man ska göra en stor flytt. Men det blir jätteilla för mig och jag måste liksom sitta med mig själv och gå igenom min lista 1000 gånger. Fast jag vet att jag inte har glömt någonting, så får jag alltid ångest och tror att jag har det. Så om det är någon där ute som känner samma så kan jag absolut relatera och det suger. Men jag är i alla fall på Arlanda och ska snart på mitt flyg och är så taggad. I natt så hade jag en liten jobbig händelse. Jag typ skulle fixa min kudde och sen så knäcktes mitt finger till. Det var bara att det liksom, vad heter det? Sådär, typ. Ja, ni hör det ju nu. Det knäcktes på ett sätt. Det var ju mer bara att man knäckte, ni vet hur man knäcker fingrarna. Men då började ju min OCD-hjärna tänka att nu har jag brutit fingret. Och jag måste säkert åka till akuten. Och jag kommer inte kunna åka med mitt flyg. Så jag sov skitdåligt i natt. Det hände kanske vid 2 och jag skulle upp vid 5 och jag sov inte efter det. Så att jag rullar på 3 timmars sömn. Men jag är superglad och jättetaggad på den här resan. Och jag ska uppdatera er om allting. Jag ska börja gå till boardingen och så vi se om jag kan filma något där eller om jag blir blyg för att det är massa människor. Men ja, det är det som händer. Okay, it's coming, it's coming. You sure? Yes. That's important. Ooh. Let's see if we can turn on the light in here. Nice, nice. Nice. Thank you. And let's see about this view. Yeah, ooh. That's nice. I don't know about skyline view, but I guess. Kind of, yeah. Cute. I'm so hungry. Hello? Hello. Hejsan allihopa, nu så är jag äntligen framme i New York. Jag landade för kanske typ 2 timmar sedan och jag har inte filmat så jättemycket på självaste flyget, just eftersom att det hände inte så mycket. Det var bara en 8 timmars lång resa och jag käkade maten som serverades. I'm stressed out about this thing back. Flyget gick jättebra, jag satt på och läste hela tiden och kollade på Sex and the City-filmen som jag hade laddat ner. Och sen mot slutet, typ de sista 10 minuterna som jag kan klippa in en video på här, det var ganska läskigt för att det var super turbulent. Så jag kände nästan att det här kanske är slutet, men jag överreagerar alltid när det kommer till sånt där. Och sen när jag landade på Newark, som är en flygplats i New Jersey, Så gick jag igenom passkontrollen som gick skitbra och sen så var Grayson och väntade på mig när jag kom ut. I was telling them that you waited on me. Yep. And you stood there when I walked out. Yes, it was good to see her. And we got reunited after 3 months. And today is Grayson's birthday. So we're gonna go and celebrate him at a restaurant. Grayson helped me pick out his outfit. She's rocking a very cute outfit. Skirt and top. Yes. Should I show them your outfit? Nej. Ska vi i alla fall gå och äta på restaurang och jag ska försöka filma så mycket som möjligt, troligtvis från telefonen eftersom att det är hans födelsedag, så vill jag inte ta bort för mycket fokus på honom. Men det är i alla fall updaten. Vi är på ett jättemysigt hotellrum som har en ganska nice utsikt. I'm just gonna show them the view. Det stod att det skulle vara skyline utsikt, vilket jag inte riktigt vet om det här skulle räknas som skyline, men jag antar att det ser bättre ut när det inte är helt molnigt. Jag har varit molnigt hela dagen och jag såg absolut ingenting när jag åkte in från, alltså till flygplatsen, vilket jag varit lite besviken på för jag hade sett fram emot det. Men ja. Last thing. What do you think about the Marlboro? This is my favorite chocolate in the world. Is it actually?
It is. Better than American chocolate? It's better than American chocolate. Oh, did you hear that? Yeah, no. The flavor is, it's a complete flavor. Yes. Victoria brought me a bunch, so yes. Really excited. I always bring him a bunch. It's funny, whenever she films me for these videos, she cuts off about half of my head. She forgets how tall I am. Yes, and, pardon. But it's okay. Yeah. I've got my mom. And med det sagt så tycker jag att vi åker till restaurangen och ni ska få en house tour av lägenheten imorgon kanske när de har städat, för att just nu så har vi stökat ner den med alla våra väskor och allting. God morgon allesammans. Det är dagen efter. Idag är det en lördag, om jag inte minns helt fel. Och igår var en jättemysig dag. Ni såg ju vad som hände på hela dagen. Jag flög, landade i New York. Och sen så mötte min pojkvän upp mig på flygplatsen, för att han flög också in ifrån Kalifornien. Så det var lite knas, för att han kom ifrån andra hållet, så att det var stormen som han skulle behöva flyga igenom. Så hans första flyg blev inställt. Och sen som tur var lyckades han komma med ett annat flyg. Men det fanns en risk att han kanske inte skulle kunna komma fram. Och det var hans födelsedag igår, så jag hade bokat det här hotellrummet för oss. För att vi skulle ha en mysig kväll innan det att vi ska flytta in i vår lägenhet, som vi ska göra idag. Så jag var jättenervös och jag köpte wifi på flygresan för att jag skulle kunna kontakta honom och se om hans andra flyg blev inställt. Men SAS wifi funkar inte på hela resan. Så i 8,5 timmar satt jag och bara okej, antingen så kommer jag åka hem eller åka till New York helt ensam nu från flygplatsen och bo på det här hotellet helt själv, och så får han komma hit imorgon, eller så kommer han möta mig på flygplatsen. Och som tur var så var det andra alternativet. Han kom och mötte mig och vi hade vår reunion och allting. Som ni såg så gick vi ut och åt på en restaurang. Alltså det var godis och sushi jag någonsin ätit. Stället hette Sugarfish. Men alltså det var liksom laxen och bara riset smält i munnen. Så det var skitgott. Och sen så gick vi till en bar och drack lite drinkar. Och sen så gick vi bara hem. Jag var så jävla trött så vi gick och la oss vid typ 10. Och nu så är klockan 5:30. Men jag tvingade... Alltså jag vaknade vid 4 och sen så typ tvingade jag Grayson att vakna klockan 4 med mig, vilket inte var jättesnällt. Men vi har varit vakna i typ 2 timmar och nu så håller vi på att göra oss i ordning för att käka frukost. Och efter frukosten så kanske vi ska strulla runt lite här runt omkring det här området. Och sen så ska vi packa i ordning våra väskor och åka till vår framtida lägenhet. Så taggad. Men här är i alla fall hotellrummet. Ni ser lite av badrummet här. Det är absolut fint, men det var svindyrt, och om det inte hade varit New York så hade man fått någonting väldigt mycket lyxigare för pengarna. Men jag klagar inte, jag är jätteglad över att vara här och att kunna få en mysig tid. I won't make it easy for you now. You got 2 minutes of my time. And I don't really break too easily, but I'm worth it. I'll slip into your dreams tonight. Oh. So give me your all. I'll take it tomorrow. So I'll stick like glue inside your mind. Just watch me break in your spirit. You're falling into me, touch me. Nu så har vi checkat ut från vårt hotell och är bara ute på gatorna och strålar runt. You can bend down so people can see you. Och just nu så tror jag att vi är på väg till Central Park, för att vi ser en massa träd och buskar. Och det blåser också jättemycket här. Turtle? Oh, so cute! Vi sitter i taxin just nu på väg till vårt boende. Vi har bott på hotell hittills. Nu så ska vi kolla in lägenheten som vi ska bo i de första 3 månaderna. Jag är skitnervös. För att jag har ingen aning om hur det kommer se ut eller vart vi ska bo. Och jag hoppas att det känns säkert. Det är min största punkt. Och det kan man omöjligt veta förrän vi har kommit hit. Men vi är där om 3 minuter. Och när vi har kommit in i det så ska jag visa er. Jag ska göra en liten house tour. Så får vi se. Så att det blir bra.
Vi skulle bo i vår fräscha lägenhet just nu, men istället så har vi tagit in på ett hotell och är hemlösa från och med imorgon. Ja, det tog en liten deppig vändning. Det var nämligen så att vårt boende var totalt obeboeligt. Det var hemskt, men jag går mer in på det sen. Så vi flyttade direkt och tog in på ett hotellrum som ni ser här. Det är jättefräscht, jättenice. Vi är bara så glada att vi lyckades ta oss därifrån i levande och inte i liksäckar. Vi har mycket att prata om. Alltså, de senaste 3 dagarna har varit ett rent skärt helvete. Jag får väl bara ta det från början. Idag så är det en måndag, klockan är typ 10:30. Vi måste checka ut härifrån om en halvtimme, men vi valde att sova ut lite för att vi har inte sovit mycket alls de senaste dagarna med tanke på vad som har hänt. Så det senaste ni såg i typ riktigt vloggformat tror jag var när vi var på väg till vår lägenhet på Upper West Side, som vi var så taggade på att komma fram till. Och som ni kanske kan lista ut så var det inte så som vi hade tänkt oss, för att vi är på ett hotell nu. Så det som hände var att vi rullade in i vårt område och jag hade kollat på Street View på Google Earth och sett typ området runt omkring, och det jag visste var att det låg jättenära, alltså det låg typ på Central Park, men den absolut norraste delen av Central Park. Och vi bokade med ett företag som vi tyckte var bra i början för att de var väldigt enkla att ha att göra med, och de var väldigt på att vi skulle få göra ett kontrakt på bara 3 månader, vilket är skönt att man inte signar upp sig på något för ett helt år när man inte ens har kollat på lägenheten. Men det här är ju, alltså det finns företag som gör det som också är bra, men jag visste att det var en red flag att de var så himla typ enkla att ha att göra med, för att när du ska alltså signera kontrakt på ett års lease, då behöver du ha typ 10 olika dokument, och det är en väldigt komplicerad process. Och det är också jättemycket vänteköer och jättemånga människor som också vill komma åt lägenheten. Så det faktum att den här lägenheten, i alla fall. Så backstory, jag signade upp mig på den här hemsidan där vi skulle hyra ett hem för 3 månader. Och då så kom jag i kontakt med någon mäklare på den sidan som direkt ville boka ett möte typ samma dag för att vi skulle kolla igenom lägenheterna. Och jag var såhär, ja skönt. Så vi hade ett möte på typ 10 minuter där han visade mig några lägenheter på Zoom. Och jag kände inte någon jättebra koppling till honom, men han var väldigt snabb och såhär visade oss massa lägenheter. Och det var väldigt viktigt för oss att det var på typ Upper West Side eller ja, i ett bra säkert område. Direkt när vi hade lagt på så skickade han typ kontrakt på ett ställe som han tycker att vi, som jag hade sett att vi kanske var intresserade av. Och jag var såhär, men vänta i backarna, jag har en pojkvän som är på, Grayson var ute och fightade eldar ute i skogen, och jag kunde inte prata med honom på 2 veckor. Så jag sa till honom att vi kan inte signera det här nu liksom, och jag och min pojkvän måste kolla över det här. Och han sa okej, men fortsätta stressa. De skickade typ 10 mejl om dagen, och det här var absolut en red flag. Alltså tror inte att jag och Grayson bara det här var så enkelt, utan vi hade verkligen bara misstankar om dem. Så vad gör man då? Vi gick till reviews och kollade på deras reviews på Google och allting. Och där stod det att deras reviews, att de hade typ 4 stjärnor. Så vi tänkte att det måste ju ändå vara bra om de har 4 stjärnor. Det är väl säkert bara så här AI-autogenererade mail som vi får hela tiden. Det kanske inte är meningen att de ska framstå så himla pushiga. Men nu tror vi att det är snarare så att alla reviews var AI-genererade. För det finns ingen chans att människor tyckte att det var 4 stjärnigt att gå via den här hemsidan. Så nu har ni det i bakgrunden. Vi hade signerat på ett kontrakt, men det var väldigt, väldigt hetsigt. Och de fick oss verkligen att känna att vi var pushade i ett hörn, och att om vi inte signerade det här kontraktet inom 24 timmar så skulle det försvinna. De sa det att så här, sekunden vi hade skickat in en ansökan så var vi tvungna att signera kontraktet på 24 timmar, annars skulle det försvinna. Och vi tänkte att det här är New York, så vi vet inte hur snabbt lägenheten försvinner, men efterhand så var det väldigt, väldigt pushigt. Så fast forward någon månad, vi åker till New York, vi är på väg till lägenheten, vi rullar upp området, och då behöver vi ju få ut vår nyckel. Och för att få nyckeln så är det att göra kod, någon liksom, ni vet, som ett cykellås när det är så här kodkombination. Och vad tror ni kodkombinationen var? Den var 0000 för att få nyckeln till vår lägenhet.
som vem som helst hade kunnat lista ut. Och under tiden som Grayson står och försöker få nyckeln så står jag med våra 7 väskor bara på gatan precis utanför vårt lägenhetshus. Under den tiden så kommer det fram typ 3 olika män till mig under 3 olika gånger som går fram mot mig som att de liksom, de stirrar på väskorna och kollar på mig som att de typ ska gå och ta av väskorna. Och jag står där och jag är liksom en 1,60 liten tjej, det är inte så att jag skulle kunna göra någonting. Så jag bara stod där och fick ögonkontakt med den här killen och verkligen visste att så här, okej. Jag fick bara obehagskänsla i hela kroppen. Så jag ropade på Grayson och Grayson kom ner och så här, han gjorde ingenting, men han bara visade att han var där också. Och då så gick männen iväg. Men det var verkligen direkt när vi kom till området så kände vi oss osäkra. Och det här var jag väldigt orolig över, för att när jag pratade med den här mäklaren så var det jätteviktigt att vi ville vara i ett säkert område. Och då så sa han att den här lägenheten är på Upper West Side. Och sen så kommer det fram att ja, den är på Upper West Side, men den är typ 2 gator från Harlem. Och Harlem har tydligen blivit mycket, mycket bättre med tiden. Som sagt, varken jag eller Grayson har varit i New York mycket. Men för mig som är en väldigt paranoid människa så är det så här, jag vill bara ha ett säkert område. Jag vill inte bo i ett område som tidigare har varit känt för att det har varit väldigt farligt. Och även om det inte är farligt nu så är jag bara väldigt paranoid. Och jag känner mig bara så mycket tryggare om nätterna om jag bor i ett område som är känt för att vara säkert. Sen vet man ju ändå aldrig. Men nej, att bo typ precis vid Harlem på första våningen och precis utanför parken. Och så det hände så mycket konstiga saker. Vi kom i alla fall äntligen in i lägenhetshuset. Vi båda är typ helt uppskakade för att det var läskigt att ens få ut nyckeln, för att det kändes som att vi skulle bli rånade på alla våra väskor. Och mind you att vi hade spenderat typ hela dagen i lower Manhattan, så där det är mer människor. Och där kände vi oss jättesäkra. Absolut att det är jättesorgligt, det finns mycket hemlösa, det finns människor som känns som att de är påtända på droger. Men det är så himla mycket andra människor också. Så man blir inte lika rädd. Men här så känns det som att vi direkt hade hamnat bara i ett osäkert område. Så vi kommer in i lägenheten, kollar på lägenheten. Och jag och Grayson bara kollar på varandra. Säger ingenting på typ en minut. Utan vi båda hamnar typ i chocktillstånd och bara går runt och kollar. Och min reaktion var verkligen, alltså, hur fan ska jag säga till Grayson att jag inte kan bo här? Jag vägrar bo här. Det var bara, det luktade skitkonstigt för det första. Och både jag och Grayson har tidigare bott i studentlägenheter där det har varit svartmyggor och grejer. Och att gå in och känna en jättekonstig doft är absolut inte ett bra sign. Det fanns absolut inga fönster. Det fanns ett fönster i badrummet som kollade ut mot en tegelvägg och det var helt mörkt. Det var mitt på ljusa dagen, det var supersoligt ute, men det var helt mörkt i hela lägenheten. Och så hade de absolut inte visat det på bilderna. Det ser ut som att det är jättemycket ljus, de hade knappt några lampor. Sängen hade alltså så mycket fläckar, sperma, säkert blod, alltså hur mycket fläckar som helst. Och det var inte heller en riktig madrass, för att det skulle komma möblerat. Så vi trodde att det skulle vara en madrass i den här sängen, men nej, sängen var helt, alltså, stenhård och man kände liksom räfflingen. Plus att det var hur mycket gojs och äckelpäckel som helst. Och sen hade de lagt typ ett sjukhusskynke över. Alltså pappers, ni vet, som man får när man ligger på bår typ. Alltså det var så jävla äckligt. Det var piss i toan när vi kom in. Alltså det var verkligen som att en person precis hade lämnat. Och som att någon person som inte skulle bo i den här lägenheten hade bott där. För att jag och Grayson betalar 45 000 i månaden för den lägenheten. 45 000 i månaden. Och jag har kollat på hur många apartment hunting videos som helst i New York. Och jag vet att man kan få, alltså, en riktigt nice etta. En nymöblerad etta i typ ett jättefint område på Manhattan för runt 40 till max 45 000. Eller obviously så finns det jättedyra, men 40 000 är så out of our budget. Men eftersom att det bara skulle vara 3 månader så tänkte vi att okej, nu är det inte så mycket val. Men det har varit så jävla jobbigt de här senaste dagarna, för att Grayson ska börja på Columbia och det är ju superstressigt för honom. Och han vill ju bara liksom fokusera på skolan nu och försöka komma in i det. Han har ju så här välkomstdagar och grejer nästa vecka. Och jag har jättestressigt för att jag vill bara hitta ett jobb. Jag har jättesvårt att ens ha råd med hyran som det är, just eftersom att jag är self-employed. Jag gör mina videos på YouTube och det är mitt jobb. Och jag kan inte betala dubbla hyror på 40 000 i månaden. Eller ännu mer för den delen.
Så jag har varit superstressad och jag tycker det är jättejobbigt för att jag vill verkligen inte fråga mina föräldrar om pengar. För att jag är väldigt mån om att jag vill försöka göra allting själv och stå för allting själv. Men jag är väldigt, väldigt tacksam att jag har den möjligheten. Om allting hade skitit sig och jag tar slut på alla mina sparpengar här i New York, vilket jag absolut inte hoppas att det kommer hända, men då har jag i alla fall ett safety net. Men där har ni i alla fall updaten. Jag kommer uppdatera er om hur det går i framtiden. Det här är skitjobbigt, men till en liten gladare nyhet. Vi har varit i det här hotellrummet nu i 2 dagar. Vi åkte direkt hit efter fiaskot i vår egna lägenhet. Och vi har, det enda vi har gjort de här senaste 2 dagarna är att jag och Grayson har legat i sängen här. Inte gjort vad ni tror. Men vi har legat och bara kollat på boenden på våra datorer. Och mestadels liksom Airbnbs och typ korttidsboenden. För att jag vill inte försöka gå på visningar och försöka signera ett kontrakt på ett helt år. För att alltså, det stressar sönder mig eftersom att man vill ha mycket tid när man ska leta efter lägenhet i New York. Man kan inte bara signa upp sig på ett år på någonting som man har hittat dagen innan. Det är i alla fall så jag känner det, men jag har väldigt mycket kontrollbehov också. Så vi håller i alla fall på att packa alla våra saker nu. För att en person svarade på Airbnb och vi ska få flytta in i hennes lägenhet för att hon är typ out of town eller något. Och jag är så jävla glad att vi hittar, att vi har någonting, vi har en lösning. För att vi kan inte fortsätta bo på hotell varje natt. Det är svindyrt för det första. Och sen, det finns liksom inget kök eller någonting. Så vi måste gå ut och äta jämt, vilket gör att allting känns så mycket jobbigare. För att jag har inte råd att lägga 300 spänn på en frukost. Vilket det är så mycket det kostar i New York. Och det var vi medvetna om. Men vi trodde att vi skulle ha ett kök den här tiden. Som tur är så har jag och Grayson verkligen hjälpt varandra genom det här. Det känns inte som att vi har varit så här tokstressade båda två samtidigt. Alltså han fick ju nästan en panikattack, panikångestattack första dagen. Och då hjälpte jag honom jättemycket för att jag var inte i typ, jag var typ mer i chock första dagen, alltså när det väl hände. Och jag var så jävla glad att vi tog oss ut ifrån det området. Det var också en tjej som gick helt naken på gatan. Helt naken på gatan. Ja, jag bara kom på det nu. Men vi var i den där lägenheten i typ 20 minuter, tog bara bilder på allting för att vi måste höra av oss till det här företaget och säga att vi inte kan stanna. Men under de liksom 20 minuterna så var vi med om så mycket läskiga saker. Vi har i alla fall samarbetat så jäkla bra och jag är väldigt glad att vi har kommit till en lösning, för att jag och Grayson behöver verkligen det här. Så i alla fall, jag ska packa i ordning allting nu. Vi måste checka ut väldigt snart och sen så ska vi åka till den här andra lägenheten som jag verkligen hoppas är bra och inte är en scam. För er som undrar hur mycket den kostar, så kostar den typ 50 000 i månaden. Så 25 000 var, men det är fortfarande billigare än att bo på hotell varenda kväll. Så ja, jag ska uppdatera er om när vi kommer dit. Och jag hoppas att den är fräsch och bara bra. Håll tummarna för mig, snälla.